Johannes, vad intryck har du av GLS-stön här? Intrycket är att det är öliga gevande, öliga gott. Det är sånt löje att klappa till en skärm och så vidare, men jag hade att fyrläsare hade en otroligt goda och det är gevande på alla mat. Du har varit för GLS-rastön och du kanske åter, får kanske åter? Ja, det är tog just när man vill utfordra som man sagt vi går i sin tjänst och bäj vänligen hoppe, bäj arbetsplatser och öst i möjligheterna. Du fast några tankar sving och du märker just det att du flyter till. Alltså du är gott över erbjudanden och du kommer att och fast du så erbjudanden här, fast larsnackar. Ja, absolut. Och just det att sälja frilästen som är som Bill Hybels säger om Loslo till att loja för att till att flyta folk från en stäj från här till här. Öliga simpelt, grått uppsätt. Och ofta hemma hotla göra torrför vad det är ösne. Och vi håller oss till otroligt inspirerande och gott att få sådana ting att la uppfriska, ja. Det är något som vi stannar i det och dagliga och det är något som vi har bruk för att uppfriska alla då. Så vid att nästa så kan man så vänta det mäter. Det är alltid otroligt gott. Det är bra. Tack för det, Johannes.